Ja, som kommer ni ihåg i förra programmet så skulle vi idag gå igenom hur man frågar mig. Hur skickar man frågor till mig? Det är en intressant sak. Och många har redan hört detta och fattat att det är intressant. För de har skrivit, ser här, ja, det vore intressant Kurt, säger Nils här. Hur går detta till i all sin dag, skriver Bo härifrån. Och det är hela min datamaskin är full av liknande frågor. Det ska vi gå igenom nu. Hur det går till. Vi hinner väl inte idag utan vi får återkomma till de enkla som är fortsätt och skriv som ni håller på med så hörs vi sen.